vi se. Ska vi se, nu ska jag trycka här. Ja, det har ju blivit lite som en serie de här senaste söndagarna när jag har talat. Så att vi började med att tala om midway position, alltså att vara ljummen och hur man ska göra för att inte vara ljummen. Eftersom vi påverkas av vår omgivning och lätt glömmer bort vår himmelska förälder i vårt dagliga liv. Så vad kan vi göra för att motverka detta? Det talar vi om. Och sen talar vi också om attendance. Det är ett centralt begrepp i kyrkan. Och Reverend Suda, han definierade ju attendance som att ge glädje till Gud, till sina föräldrar och till människor. Och vi lever i en tid av attendance, att göra saker, att verkligen uppfylla saker. Och det har också att göra med flexibilitet. Ja, vi måste vara lite öppna liksom. Ta vara på möjligheter, inte vara sovande utan se vad som händer omkring oss. Var kan vi göra en insats? För ibland kommer sådana här små tillfällen och då måste man vara beredd på ett inre plan som man kan gripa in. Som ni kommer ihåg, jag berättade ett kärt minne när jag var skolpolis och helt utan förskyllan så blev jag dagens stora hjälte när jag hjälpte en dam som gick över vägen och jag lyckades förhindra att hon föll just på gatan. Ett av mina hjältemoment i livet, fast det var en ren tillfällighet. Så idag så tänkte jag börja tala om den här killen. Han heter Björn Lindeblad. Har ni hört talas om honom? Ja, du har gjort det. Han var ung, framgångsrik, civilekonom, hade gått på Handels i Stockholm och jobbade med tråkig ekonomi. Ja. Och så kom han på att det gick inte. Liksom, han kunde inte peppa upp sig på morgonen och liksom, visa intresse. Så att han blev buddhistisk skogsmunk i Thailand. Så han levde 16 år som munk. Och sen kom han tillbaka till Sverige. Och nu ser han ut sådär. Ja. Men det var inte så lätt i början. Han gick till Arbetsförmedlingen. Och handläggaren som han fick, han tittade på CV. Ja, det här ser ju bra ut fram tills för 20 år sedan. Så här, och Björn han blev ju jättedeppig. Liksom, och visste inte vad han skulle göra. Så han bodde i en liten stuga som han hade fått låna av en kompis. Så att han visste inte vad han skulle göra. Han blev deppig. Men så började folk började fråga honom om hans erfarenheter. För han har levt ändå 16 år som buddhistisk munk. Han har lärt sig någonting. Så han bjöds in liksom till olika företag och sådär för att tala. Ofta fick han inte något betalt. Men han började göra det. Om man ser på båda, det är en väldigt stor skillnad. Och då när han var ute på ett företag så träffade han en gammal kompis som var vd eller någonting. Och så frågade den här kompisen, ja, vad gör du nu? Ja, och Björn visste först inte riktigt vad han skulle svara på det här. Men så sa han så här, ja, jag går igenom de dörrar som öppnas. Alltså att vara flexibel. Han tog vara på möjligheterna. Och det är lite av det här jag tänkte att det skulle handla om idag. Dörrar. Oj då, nu blev det fel här. Video är lite krångligt. Dörr nu. En dörr som öppnas. Wow. Ja. Okej. Ja. Okej, att öppna dörrar. Det här är dagens tema. Så
det finns ju olika sätt att göra det här. Antingen så kan man gå igenom de dörrar som öppnar sig, och det handlar ju om flexibilitet. Eller man kan ju också öppna dörrar alldeles själv. Inte vänta på att de ska vara öppna, utan låsa upp stängda dörrar. Och det här är ju någonting vi använder oss av i kyrkan. Betingelser. Ja, det är som en nyckel liksom. Vi vet inte vad vi ska göra, allting verkar hopplöst. Och vad gör man då i kyrkan? Jo, man lägger en betingelse. För vi vet att andliga världen och Gud arbetar genom faktiskt numeriska tal. Vi ber ibland för 7 minuter, 21 minuter, 40 minuter. Och någonting händer. Det är liksom som att betingelser, det är som providensens motor. Det för liksom providensens framåt. Det får någonting att hända. Och om man läser DP så verkar det vara som att överhuvudtaget ingenting händer om det inte först har lagts någon betingelse. Det är inte alltid vi människor är medvetna om att vi lägger en betingelse, men det är alltid någonting i bakgrunden. Så hur förklarar då DP om det här? Ja, den här bilden kanske ni känner till. Vi försöker hela tiden uppfylla skapelsens syfte, så purpose of creation. Och det är vår riktning, det är dit vi ska. Det är absolut, det finns ingenting som förändras. Men vi vet att saker och ting gick fel. Fallet inträffade. Och för att vrida allting rätt så görs det betingelser. Och om det ska vara en betingelse så det står i principen att först måste det vara en central person. Och i våra egna liv så är det ju vi som är centralpersoner. Så att det är inte så att det är bara vissa som är centralpersoner. Utan alla är vi centralpersoner. Och sen vad det krävs det en viss tidsperiod. Och DP talar ju också om dispensationella tidsparalleller. Dispensational time identity. Och det här är ju det att ibland misslyckas vi och centralfigurer misslyckas. Och då försenas allting. För då måste den här betingelsen göras om. Vid något tillfälle i historien så uppkommer samma förhållanden, samma händelser och samma typ av människor. Liksom en hel omgivning, en hel händelse byggs upp igen som speglar det som gick fel först. Så historien upprepar sig. Även om det är 1000 år mellan de här händelserna så upprepas det. Och om det misslyckas en gång, då upprepas det igen och igen och igen. Tills vi lyckas. Och ändå, det här verkar ju vara rätt så hopplöst, men Gud ger i alla fall inte upp. Och vi vet att Gud, han gör faktiskt 95% av jobbet. Vi behöver bara göra 5%. Men för att göra det så behöver vi all vår kraft. Och vi måste också vara lite medvetna om att det här händer. För att om vi inte har tentaklerna utåt och är lite förberedda, då är det väldigt lätt att missa. Så i vår kyrka har vi gjort jättemånga betingelser, åtminstone First Gen. Jag kommer ihåg, det här är faktiskt Tegnérlunden, vår gamla lokal. Ja, det verkar vara något thailändskt där nu, jag vet inte. Ja, just det. Jag kommer ihåg när jag precis hade gått ner så gjorde vi en 40 dagars betingelse. Jag tror det var Johan Gran som var witnessingledare. Och vi hade den här betingelsen att varje dag under 40 dagar i sträck skulle vi ha 3 nya gäster. Och med dagens situation så är det ett väldigt högt mål. Så det kanske det var då också, jag vet inte. Men vi undrade, ska vi klara av det? Och det gjorde vi faktiskt.
varje dag fick vi in tre gäster. Tyvärr så skulle vi ha satt ribban lite högre, för ingen gäst gick med. Så det var lite. Och det här kan ju vara för att när man gör betingelser, det pratar med en del first gen, så att witnessing, det är lite svårare när man gör betingelser, men det går. Däremot fundraising, där kan det vara. Det här är faktiskt Ursula. Jag letade lite gamla fundraisingbilder. Där är Ursula 1981. Ja. Det är utanför, står det ICA där kanske, jag vet inte. Ja, för fundraising kan vara lite lättare. Man kan sätta upp mål och så vet man ju när man uppnår målen. Det är liksom, det blir lite som man bestämmer i fundraising. Så att, och det är väldigt många som har haft upplevelser med fundraising och genombrott i sista stund. Och man kan se tydliga resultat hur Gud arbetar. Och det är därför kanske på så många aktiviteter som vi gjorde förr och även nu med STF att det ingår mycket fundraising. För att fundraising kan vara en väldigt effektiv metod att känna hur Gud arbetar i ens liv och också hur ens inre påverkar, vilka mål man har. Ja, jag letar lite fler så här fundraisingbilder, så jag hittar några här. Ja, kan det? En ung version av Karin. Känner du igen dig? Ja. Vi håller på med kinesiska scrollar, ser jag. Ja, vi ska se, det är Georg. Ja, det är jag vet. Ja, jag ser också väldigt annorlunda ut om man säger så. Ja. Det här är från ostkusten. Jag vet inte riktigt vad det är. Jaså, ja. Agneta. Ja. Agneta var väldigt duktig på att göra fundraising, kommer jag ihåg. Och en del till, den här kanske jag vet inte riktigt när den är ifrån. Ja. Ja. Mm. Det var tider det. Ja, om vi går vidare. Karma. Ja, det har också lite att göra med det här faktiskt. På sanskrit så betyder karma handling eller effekt, öde. Och det är ett viktigt begrepp inom buddhism och hinduism. Det är en summa av en persons handlingar. Så alla handlingar vi gör, det har ju konsekvenser. Det kan vara bra konsekvenser eller dåliga. Alltså man kan göra bra saker eller dåliga saker. Det är orsak och verkan. Och det kommer ju tillbaka till en. Om man gör massa dåliga saker så till slut så händer dåliga saker igen. Så att det är lite orsak och verkan. Och det är inte bara tänka negativt att det här är straff och det här är en belöning för det goda eller dåliga jag har gjort. Utan det är också ett begrepp som kanske för fram människans ansvar. Att vi har ett ansvar för vad vi gör. Det har en påverkan. Jag måste ta lite vatten. Så att, men när man tittar på det här så dels kan man bara se på sig själv. Men det handlar ju också om ens eget liv just nu, men det handlar också om historien. Man kan liksom dåtiden påverka våra liv nu. Och man kan tänka på två olika sätt. Man kan tänka, om det händer något dåligt, jag är ett offer för det här. Mina förfäder eller min nation har gjort något dåligt, så att nu gäller det bara att hålla ut och lida ungefär. Och det är ju lite deppigt, speciellt om det har hänt något dåligt. Som till exempel Tyskland, nazismen. Det brukar vi alltid ta. Jag menar, Ann-Marie hade ingenting att göra med det, men i hennes liv har hon lidit på grund av Hitler. Vilket på ett sätt är orättvist.
Men ett annat sätt att se på det är att vi alla hör samman. Vi är liksom inte ensamma, vi är inte små öar, utan allas öden är förknippade med varandra. Och vi kan ta del av både det som är bra och det som är dåligt. Eftersom vi lever inte bara som individer, utan vi lever som kollektiv. Vi lever i en mänsklig gemenskap. Vi tillhör ett samhälle, vi tillhör en nation, och vi kan tillhöra en viss religion eller ras. Och det går liksom upp och ner, och vi får leva med det. Till exempel nu branden i England. Förmodligen är det över 70 döda nu. Så att det är ju oerhört många som lider. Mångt fler än vad som har lidit vid ett terroristangrepp. Och de här människorna har förmodligen inte gjort någonting alls för det här. Och vi vet liksom inte varför det händer heller. Så att det är en svår väg att hitta, men vi måste ändå hitta vår väg i det här. Enligt principerna så, det liv vi lever idag, det har stor del att göra med vår släktlinje, med vår familj. Vad gjorde våra förfäder för 100 år sedan, 200 år sedan, ja, långt tillbaka. Så deras bra och goda gärningar, det påverkar oss. Och då kan man fråga sig, hur gjorde Sanna förälder i det här? Vad hade han är ju ändå Messias. Hade han något speciellt Messias-tänk för att hantera det här? Och grejen är att vi är ju alla Messias. Så att det är viktigt att tala om hur Sanne far gjorde, för att i någon mening måste vi göra likadant. Så en alternativ definition på Messias, det är ju att Messias, det är någon som öppnar stängda dörrar. Han går inte bara igenom öppna dörrar, utan han öppnar dörrar som förut har varit omöjliga att öppna, som har varit helt låsta. Så att öppna stängda dörrar. Och Sanne far, han ville ju göra betingelser så snabbt som möjligt, betala gottgörelse så snabbt som möjligt. Så han ville ju liksom, till exempel på 20 år så ville han betala gottgörelse och göra betingelser för att återupprätta 2000 år. Och han kunde ju göra det på ett sätt, eftersom allas våra öden är förknippade med varandra. Vad en person gör kan påverka så många andra. Så Sanne far, han arbetar ju med betingelser hela sitt liv. Han välsignade 36 par, sen 72 par, 120 par, 430 par. Och att välsigna 430 par var oerhört svårt. Det var en risk för livet, säger han. Och sen när han väl hade gjort det, då var det en betingelse för att han kunde åka ut och göra 120 holy grounds över hela världen i 40 länder. Sen efter det kunde han välsigna 777 par. Och det blev som en symbolisk välsignelse av hela mänskligheten. Så vi vet allt det här på ett yttre plan. Men Sanne far, han pratade också om, kanske lite mer intressant, på ett inre plan. Han pratade om någonting som kallas Injun. Har ni hört talas om det? Nej. Alltså, man kan ju gå två vägar. Antingen gör man helt medvetna betingelser, och det gjorde ju Sanne förälder väldigt ofta. Men i sitt dagliga liv kan man också praktisera något som heter Injun. Han höll ett tal om det 1990. Injun and encounter. Det här är ett ord som inte går att översätta, säger han. Men det är när till exempel två människor möts, då är det liksom ingen tillfällighet. Om man bara är ute och går så här, och så nuddar man med ärmen till en förbipasserande, då är det liksom ingen tillfällighet enligt det här synsättet, utan det är Injun.
Injun. Ja, det finns en djup mening bakom det här. Ja. Och kanske just att vi är här tillsammans idag, att vi är tillsammans, det är liksom ingen tillfällighet. Vi är från världens alla hörn. Utan det finns Injun, heter det? Injun. Ja. Det finns en mystisk orsak till att vi är här. Så saker och ting händer inte bara, utan det finns en djupt liggande orsak. Och han säger vidare så här: We can't pray on the way to Belvedere. Please God, prevent an accident from happening to me. Rather pray, please lead me in your will. We do have accidents. Maybe that's his will, and as a result of that we gain a different level, a higher level. We are bound to get to a higher level if our mind is basically good. Who knows what will happen in the future? If something happens, everyone may agree it is a tragedy, but there are two ways for us. I either complain or continue on contemplating what chance this offers me. Så Sannefar, han säger så här att gottgörelse, det är liksom en bra sak, en naturlig sak. Och det är inte alltid dåligt att dåliga saker händer. Det kan liksom ta oss till en högre nivå. Men det beror på vår attityd. Och det är väldigt bra att känna till Injun. Till exempel, han talade om den här berättelsen om Josef i Bibeln. Det är ett perfekt exempel på Injun. Han blev ju såld som slav av sina bröder. Och jobbiga grejer. Men det slutade med att han blev premiärminister och han faktiskt kunde rädda sin familj och släkt från hungersnöd som hela hans familj skulle ha utplånats om inte han kunde ha hjälpt dem. Och det var när han insåg Guds plan som han kunde förlåta sina bröder. Jag har hållit en annan predikan om det här så jag behöver inte upprepa mig. Men tack vare det här, tack vare Injun i det här tillfället så kunde Jakobs familj växa och ett folk kunde bli till. Och Sannefar, han talade också för en tid i Nordkorea. Han blev fängslad av kommunisterna. Och han ser det också som en välsignelse för att utan att om han inte hade blivit fängslad, då hade han aldrig förstått att kommunism var så dåligt. Så att när tokiga saker händer, då måste vi tänka till. Vad är den djupliggande orsaken? Vad är det för möjligheter? Jag läser ett annat citat här. Father knows one thing, our life, whatever it may be, is a course of indemnity. Whether we approve it or not, it's indemnity. It's bound to be. So if the indemnity goes the normal way, it takes a normal amount of time. Everybody wants to quicken it. But how? By something extraordinary happening, then it quickens. So we have to expect that happening. Så han säger här att gottgörelse är en bra sak. Det är en naturlig sak. Men om allting går normalt, då tar det liksom tusentals år. När det blir komplicerat, det är då vi kan ta de här hoppen. Det är hoppen som är intressanta. Vi kan ta en shortcut. Så shortcuts är bra. Så till slut, att göra betingelser, det är ett andligt arbete. Och för att vara framgångsrik så måste vi ha viljestyrka. Vi måste veta vart vi ska och veta hur vi ska göra. Jag skulle vilja avsluta med ett citat från återigen Sannefar som ger lite råd här. Doing spiritual work can be compared with flying an airplane. You must be accurate in the direction of the flight, the purpose, and be sure you have your landing site, maintenance of self. Ja, tack så mycket.